Känslan i armarna är... Det bränner, det spänner, det är nervöst. Jag tittade inte på Johan alls överhuvudtaget under duellen. Utan jag var fokuserad på att titta rakt fram och hålla min pinne i schack. Det känns för jävligt. Jag vill egentligen bara släppa. Men jag kände, nej för fan Johan. Ge inte upp. Jag vill vinna tävlingen mot Nicolin för att jag vill komma tillbaka och röra om i grytan här i Robinson. Andas in lite trygghet och andas ut lite smärta. Det är så jag tänker. När jag står i duellen så känner jag att ah, men det här går ändå bra. Sen får jag bara liksom ett riktigt ryck i mina axlar och de börjar skaka. Och jag känner bara nej. Gud, mina axlar. Grattis Johan. Tack. Du kan gå och sätta dig med de andra igen. Så gör jag det.